Till att Maxi släpper lite snabbare. Vi har flera lägen han kan hitta till.
Det är inte
Bredda, bredda, bredda! Håll på den! Bra,
Ja,
Det är bra, Engel!
Englund, är du med?
Jag håller ni här. Då ligger ni brett där ute så vi drar isär dem. Kom igen nu, Abo! Coachen fortsätter jobba hela... Jag försöker lite nu när jag inbyggt. Coachen fortsätter jobba hela matchen. Kom igen nu! Jag var klart mittad, inte slutet! Fem! Ja! Kommer sakta ögat! Rädda!
Jag kommer med.
Hela vägen! Bra Oskar! Vem mot fyra! Bra Filip!
här! Skönt. Nu är det skönt.